شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም እዩ አና ሓኹም ሰላሐዲን ምስሓውና ሲም ከም ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det här är det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. Er broder Saladin med er broder Sem. እዚ ናይ መዓልት ቃል ድብል ፕሮግራምና ኩሉ ጊዜ ብስፊንስካ ብትግርኛ እና ነቅርቦ Det här dagliga ordet är på tigringa och svenska som vi för fram. ምክንያቱ መጽሐፍና ብዘላ ዓለም ኪዱ ስለዝብል ንትግርኛ ድዛረቡ ጥራሕ ደይኮነ ካልኦት ድማ ካልኦ ቋንቋ እንድዛረቡ ንኽንበጽሕልና ዘዳለና ፕሮግራም እዩ Och det är för att Guds ord säger gå ut och nå hela världen så vi når ut till alla som inte kan tigringa bara. ስለዚህ ሎም እግዚአብሔር ጸጋው ብዝሕልና ብስፊንስካ ክንትርጉሞ ጀሚርና ኣለና Och nu har Gud ökat sin nåd av våra liv så kan vi översätta det till svenska. አቅድሜና ዘሎ መዓልታት በኻሉ ብዙሕ ቋንቋታቱን ክትርጎሚ Och de dagarna som ligger framför oss så kommer vi kunna översätta till flera andra språk också. ምክንያቱ ትግርኛ ድዛረቡ ጥራሕ ክሰምዑ ይብሎምን Och det är för att det inte endast de som kan tigringa som ska höra det här. Praise God. ሎም እንካፈሎ ቃል ንዓለም ዝተወሃበ ህያብ ድብል Dagens ord som vi kommer kolla på det är gåvan som gavs till världen. እግዚአብሔር አምላክ ንዓለም ዝሃቦ ህያብ ዓለም እንተትፈልጦ ነራ ከመይሰን አይ ነገር ነሩ Om världen hade förstått den gåvan som Gud gav den, då hade det varit underbart. አምላክ ክህብ ከሎ አዝዩ ለጋስ ወሃቢ När Gud ger, han är väldigt givare. ለጋስ ወሃቢ ስለዝኾነ ድማ በቃ እቲ አዝዩ ኣብኡ ዘሎ ነገር አሕሊፉ ንኻልኦት ድህብ Och eftersom han är generös givare, han ger det bästa han har. መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ቲቶስ ምዕራፍ 1 ካብ ጥቕሲ 2 ክሳብ 3 När vi kollar i brevet Titus, kapitel 1 från vers 2 till 3. ከምዚ ኢሉሎ በቲ እቲ ዘይሕሱ ኣምላኽ ቅድሚ ዘመናት ዘለዓለም ዘተስፋዋ ተስፋ ናይ ዘለዓለም ህይወት ግናኸ ብትእዛዝ ኣምላኽ መድሓኒና በቲ ንዓይ ሕድሪ ዝሃበኒ ስብከት ገይሩ ብግዚኡ ንቃሉ ገለጹ Och det står och ger hopp om evigt liv. Detta eviga liv har Gud som inte kan ljuga utlovat evig tid. Och när tiden var inne uppenbarade han sitt ord genom den förkunnelse som anförtros mig på Guds, vår frälsare, befallning. እግዚአብሔር አምላኽ ንክርስቲያናት ጥራሕ ደይኮነ ብዘላ ዓለም ዘተስፈዎ ተስፋ እዚ ተስፋ ድማ ብክርስቶስ ኢየሱስ ዝለኣኾ ናይ ዘለዓለም ህይወት እዩ Och det här hoppet som Gud gav till människorna, det är inte endast till kristna utan till hela världen om eviga livet. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ኣምላኽ ጥራሕ ድርከብ ህይወት እዩ Och det här livet kan man endast finna i Gud. እዚ ህይወት እዚ ካብ ኩሉ ናይ ጸልማት ግዝኣት ሓራድ ዝኾነ ህይወት እዩ Det här livet är helt utanför den mörka världen. እዚ ህይወት እዚ ኣብ ቅድሚ እግዚአብሔር ደው ክብል በቕዓት ዘለዎ ህይወት እዩ Och det här livet ger dig rätten att kunna få stå inför Gud. እዚ ህይወት እዚ ምስ እግዚአብሔር ኣብ ሕብረት ኣብ አንድነት ከንብር ድኽእል ህይወት እዩ Och det här livet ger dig rätten att kunna vara i relation med den levande Guden. እዚ ህይወት እዚ ዝለዓለን ዝበለጸን ህይወት እዩ Och det här livet är det bästa och det högsta livet. እዚ ህይወት እዚ እግዚአብሔር ንብዘላ ዓለማ ተስፊዋ Och det är det här livet som Gud gav till världen som ett hopp. እቶም ንክርስቶስ አሜን ኢሎም ዝተቀበሉ ነዚ ህይወት ተቀቢሎሞስ ኢንጆይ ክገብርዎ ጀሚሮም እዮም Och för alla som har tagit emot Kristus och sagt ja till den kallelse får njuta av det här livet redan nu. እቶም ንክርስቶስ ወሲኖም ዘይተቀበሉ ድማ እዚ ተስፋ ኣለዎም ግን ክሳብ ንክርስቶስ ዝቀበሉ እዚ ተስፋ ኣይወርስዎን እዮም Så de som inte tagit emot Kristus har det här hoppet, men tills de tar emot hoppet så kan de inte leva det. ናይ ዘለዓለም ህይወት ግን ንኹሉ ይተዳልዩ Men det eviga livet är förberett åt alla människor. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 16 Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. ከምዚ ኢሉ ኣሎ ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለዓለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንዲ ዝንዓለም ኣፍቀራ Det står så här: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ሪኹም እግዚአብሔር ኣምላኽ ክሳዕ ነቲ ሓደ ወዱ ዝህብ ንዓለም በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንዲ ዘፍቀራ ናይ ዘለዓለም ህይወት ክሳዕ ዝህበና እግዚአብሔር ኣፍቂሩና Och här ser vi till vilken nivå Gud älskade oss att han var villig att ge oss sin enfödde son så att vi kunde få evigt liv. ማለት ናይ ዘለዓለም ህይወት ክበና ዝኽእል እንኮ ወዱ ንዕኡ ክሳዕ ዝበና ክሳዕ ክንዲ እግዚአብሔር ኣፍቂሩና
Och det är till den här nivån att bara vi ska kunna få ta evigt liv. Han var villig att ge sin enfödde son. ስለዚህ ኣብ ህይወትና ንክርስቶስ መቕባል ተድልየና Och det är därför vi behöver ta emot Kristus i våra liv. ስለዚ ኣብ ህይወትና ንየሱስ ምዕዳም ተድልየና Det är därför vi behöver bjuda in Jesus i våra liv. እቶም ብርድኢት ንክርስቶስ ዝተቐበልዎ እዛ ናይ ዘለዓለም ህይወት ኣብ ውሽጦም ኣላ De som med förståelse har tagit emot Kristus i sina liv har det eviga livet. እዛ ህይወት እዚኣ ኣብ ሰማይ ምስከና ንቐበላ ዘይኮነጥስ ኣብ ምድሪ ኮለና ንጅምራ ህይወት እያ Det här livet är inte ett liv vi tar emot när vi är i himlen. Det är ett liv vi redan lever redan nu. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ካብ 11 ክሳብ 13 Så om vi kollar i första Johannesbrevet kapitel 5 vers 11 till vers 13. ኣምላኽ ናይ ዘለዓለም ህይወት ከም ዝሃበና እቲ ምስክር እዚ እሞ እዛ ህይወት እዚኣ ኣብ ወዱ ኣላ እቲ ወዲ ዘለዎ ህይወት ኣላቶ ወዲ ኣምላኽ ዘይብሉ ግን ህይወት የብሉን ንዓኻትኩም ብስም ወዲ ኣምላኽ እተኣምኑ ዘለኹም ናይ ዘለዓለም ህይወት ከም ዘላትኩም ምእንቲ ክትፈልጡ ኢለኤ እዚ ዝጽሕፈልኩም ዘለኹ. Och det står så här. Och detta är vittnesbördet. Gud har gett oss evigt liv. Och det livet är i hans son. Den som har sonen har livet. Den som inte har Guds son har inte livet. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv. Ni som tror på Guds sons namn. ዋው እዚ ዓብ ብስራት እዩ Det här är stor nyhet. እቶም ወዲ ዘለዎም De som har sonen. ብኻልእ ኣዘራርባቶም ንክርስቶስ ዝተቐበልዎ Som med andra ord de som har tagit emot Kristus. ንዕኦም ናይ ዘለዓለም ህይወት ኣባኹን ከም ዘላ ክትፈልጡ ኢለ ድጽሕፈልኩም ዘለኹ ኢልዎ Så säger han till dem. Jag vill att ni ska förstå och veta det jag skriver till er. Att ni har det eviga livet. praise God ስለዚ ዛ ህይወት እዚኣ ብሕጂ ትህልወና ዘይኮነት ንክርስቶስ ብምእማንና ኦሬዲ ኣባና ዘላ ህይወት እያ Så all ära till Gud. Genom att tro det här till Kristus så har vi det eviga livet redan nu. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝወሰዱ ንዘለዓለም ምስ እግዚኣብሔር ኣብ ሕብረት ክነብሩ እዮም Och för de som har tagit emot det här livet så kommer de få leva i gemenskap med Gud i all evighet. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝተቐበሉ ናይ እግዚኣብሔር ጽድቂ ኣብኦም ኣሎ De som har tagit emot det här livet har Guds rättfärdighet över sina liv. እቶም ነዛ ህይወት እዚኣ ዝተቐበሉ ካብ ናይ ዘለዓለም ፍርዲ ኣምሊጦም እዮም Och de som har tagit emot det här livet har kommit undan från domen. ሎሚ ዛ ህይወት እዚኣ ከም ዘላትኩም ርግጸኛታት ደይኮንኩም Ni som inte är säkra som har det här livet i er idag. ግን ተድልየኒ እዛ ህይወት ትብሉ Men ni som säger jag behöver det här livet. እዛ ሕጂ ድጽልያ ጸሎት ምሳይ ድገምዋ Be den här bönen som jag kommer be just nu. ብመጽሓፍ ቅዱስ መሰረት ድሕሪ ዛ ጸሎት ግዴታ እዛ ህይወት ናትኩም እያ Och efter den här bönen i grunden av Bibeln så är det säkert att det livet är i er då. ሰብ ብልቡ ኣሚን ይጸድቕ ብኣፉ ተኣሚን ይድሕን ተባሂሉ እዩ Det står med munnen bekänner man och blir frälst, med hjärtat tror man och blir rättfärdig. ምሳይ ከምዚ ኢልኩም ጸልዩ Så se efter mig så här. እግዚአብሔር ኣቦ Herre Gud, ስለ ወድኻ ኢየሱስ ክርስቶስ የመስግነካ ኣለኹ jag tackar dig för din son Jesus Kristus. ኢየሱስ ክርስቶስ ስለ ሓጢኣተይ ከም ድተሰቕለ ዕዳ ሓጢኣተይ ኩሉ ከም ዝኸፈሎን ይኣምን ኣለኹ Och jag tror nu att Jesus Kristus har dött och offrat sig för mina synder. ኢየሱስ ክርስቶስ ስለ ሓጢኣተይ ከም ዝሞተለይ ይኣምን ኣለኹ Jag litar på att Jesus har dött för mina synder. ኢየሱስ ክርስቶስ ብሳልሰይቲ መዓልቲ ኣምላኽ ካብ ምውታት ስለይ ከም ዘተንስኦ ይኣምን ኣለኹ Och jag litar på att Gud reste upp honom på den tredje dagen för min skull. ኣብ የማን ኣምላኽ ከም ዝተቐመጠ ይኣምን ኣለኹ Och jag litar att han sitter på Guds högra sida nu. ኢየሱስ ክርስቶስ ናይ ህይወተይ ጎይታን ኣምላኽን እዩ Jag gör Jesus Kristus som min Herre och min Gud. ጎይትነቱ ኣብ ህይወተይ ይእውጅ ኣለኹ Jag ropar ut hans herrskap över mitt liv. ንክርስቶስ ብምእማነይ Genom tron på Kristus. ካብዛ ሰዓት እዚኣ ሓድሽ ፍጥረት ውሉድ ኣምላኽ ኮይነ ኣለኹ Från den här stunden har jag blivit Guds nyskapelse i Kristus. መንፈስ ቅዱስ ብእምነትና ውሽጠይ ይቕበለካ ኣለኹ Jag tar emot den heliga ande genom tron. ህይወት ስለ ዝሃብካኒ ተመስገን Tack för du har gett mig livet. ሓራ ስለ ዝገበርካኒ ተመስገን Tack för du har frikänt mig. ኣሜን Amen. ዋው እዛ ጸሎት ድጸለኹማ እንቋዕ ሓጎሰኩም እዛ ጸሎት ከም ድጸለኹም ጎይታ ከም ዝተቐበልኩም ጽሓፉልና ኣብ ኮመንት ኣብ ፌስቡክ መታን ንሕና ምሳኹም ሓቢርና ንኣምላኽ ከነመስግን ደድሊ ማተርያል ከዓ ክንልእከልኩም ሻሎም Och alla ni som har tagit emot den här gåvan, stort grattis. Och bekräfta för oss, skicka till oss ni som har tagit det här beslutet. Skicka till oss på chatten så att vi också får glädja med er och skicka till er information som kan hjälpa er på vägen. Guds frid.